Det är alltid lika roligt att fira någon. God tårta och allt det där. Men presenter är alltid lika svårt. Och hur i all sin dag ska man hinna irra runt i alla affärer? Nej, då är det mycket smartare att köpa ett Give Ihop-märkt presentkort som gäller i någon av dessa butiker. Du köper det på giveihop.se. Och bäst av allt, du stödjer den livsviktiga kampen mot barncancer.